P4 Stockholm, kvart över 6 klockan, kanalen för dig. Jag frågar hela Stockholm, har vi några Vikings-fans? Ska jag säga välkommen hit till Alicia Agnesson eller till Freydis? Ja, det får du bestämma själv. Men tack så jättemycket. Jag har stalkat dig. Oj. Och jag såg på ditt Insta-konto att de första bilderna hade någonstans... Alltså om vi ska mäta alltihopa i likes, det är vidrigt, men det är en fingervisning. Ja. Så hade du 50-60 likes. Ja. Och sen så nu de senaste så har du väl någon tusing och massa så här. Ja. Hey, I'm looking forward, Vikings, ja. Hey, ja. Go Vikings. Det är redan mycket Vikings-fans som har hittat mig. Och man kan se hur det stegrar, om vi bara ska räkna livet i likes. Ja. Så märker man ju nu... att det, ja, det är ju fruktansvärt. Men man märker ju nu att det kommer en hype kring det. Ja, ja det gör det. Det är lite obehagligt också. Ja, nej, det är jätteroligt, men det är klart att ja, det är väl så det är. Jag vet inte riktigt hur man ska prepare för det heller. Men... jag har fått en my fair share av elaka kommentarer. Nu för tiden så blir det ju ett sånt personhat. På sociala medier är det så lätt att folk ogillar dig, folk hatar dig. Men bara för att jag är en skådis så är det inte okej att kommentera och skriva till mig att de hatar mig. Jag är fortfarande en privatperson och det spelar ingen roll vad man gör för att folk hatar på allt. Och ett tag så hade jag faktiskt en egen hashtag på Instagram som hette Alicia the Ogre, Alicia Trästrollet, och jag bara, I'm fine with it. Men det var en gång, då var det en alltså som kommenterade, jag älskar pizza. Då var det någon som hade så här repostat min video när jag sitter och äter pizza. Så hade de skrivit så här: oh my god, Alicia must have the saddest life on earth. All she does is sit around alone eating pizza. Och det är sant. Det var typ det enda som verkligen såhär... i hjärtat. Det är roligt att man kan använda sociala medier på det sättet att man kan inspirera andra och sådär. Men det är klart att för mig att ha så mycket följare och grejer är lite skrämmande också.